God morgon på er allesammans, det är söndag idag. Och idag ska jag träffa Kylie och Lovisa. Men det är så att jag och Kylie har tappat bort våra bankkort. Vilket är att när vi ska äta varje gång måste vi swisha Lovisa. Så Lovisa är vår lifesaver. Tack Lovisa. Nu ska jag börja med ordning, sen ska vi in till stan. Så let's go. Åh, nej min telefon. Åh oh, shit, jag trodde den skulle ramla ner det, kolla. Klar. Sådär, klockan är 2. Jag pratar med Kylie och Lovisa. Och vi ska, jag och Kylie ska mötas och köpa tacos. Sen ska vi hem till Lovisa och göra det och kolla på film och mysa. Jag är så jävla hungrig. Är ni hungriga? Ja. Jag ska äta nudlar nu så att, ja. Jag är så jävla bra på att göra nudlar. Mina nudlar blir så jävla goda. Vet du hur bra jag är på att göra guacamole? Man kan inte vara dålig på att göra nudlar. Kylie, kan inte du bara gå upp ur sängen nu så vi kan åka? Kan inte du bara komma hit och bära mig till Lovisa? Jag kan ta en taxi. Det var så att häromdagen så tappade jag bort mig hela min plånbok med busskort, körkort och bankkort i. Vilket gör att jag måste låna busskort från mamma nu. Och bankkort har jag inte, och det är inte Kylie heller, för att tappade bort hennes också. Vilket var ganska klantigt gjort av mig. Så jag brukar inte vara klantig. Jag brukar inte vara slarvig. Men i det här läget var det. Ja, fy fan vad töntigt. Hej. Bra. Nu ska vi handla tacos. Och sen till Lovisa. Ska vi ta popcorn? Det kostar bara 10 kronor. Jo. Kolla, smör popcorn. Bra. Ska vi ta en cola? Men ska vi ta en större cola? Ta bara 2 för 32 då. I bussen. Vi måste ha gräddfil. Vad ska vi ha? Nej, vi ska ha mjukt bröd. They ate me. Man äter inte så här knaperbröd. Nej, det är bara jobbigt. Vi tar bara sånt här. Vad fan finns det? Där, gräddfil. Fast det är laktosfri. Det är väl bra, det smakar inga annorlunda. Då finns inte du så mycket här. Jag är helt laktos. Då finns inte Kylie så mycket här. Jag ska aldrig få det spela. Men jag hörde att du är bra på att klippa så du fixar det. Ja. Vad är det som händer? Nej men nu förstör du den. Man ska bara känna upp här. Är man osäker då tar man av den här. Ja. Aj! Ah, det gör ont! Nu har vi städat. Alltså, kolla nu. Nej, nu är det bra. Nu ska jag ta över här. Vi har städat så jävla mycket i min lägenhet, ni ska få se. Ser ni? Alltså det är som ett, ni ser, det är heaven här. Man kommer in och så, här är döden liksom. Se här, alltså. Dammsugare till och med bakom sängen, drog ut sängen här. Alltså de här två är världens bästa vänner. Vi har dammsugat så fucking mycket, det är bara, alltså man kan typ slicka golvet nu. Så nu ska vi göra tacos, eller hur? Ja. Och sen sätta på en film. Jag vill handla det. Ja, de har handlat det, alltså fy fan. Världens bästa vänner alltså. Vi är alla så jävla, vi är så generösa. Ni är väldigt generösa. Men vadå? Omtänksamma och all, inte snåla alls. Jag glömmer bara så jävla. Ja, för du är så jävla. Smaka. Svingodet. Åh, tänk den här med den där såsen. Kolla där uppe i. Vi har ätit klart och nu är vi i matkoma. Nu är klockan 8 och vi ska nu plocka undan maten. Kolla på film och äta ostbollar. Och äta glass. Och äta chips. Min plan tidigare idag var att träna. Det slutade med att jag sitter här. Nu kollar vi på skräckfilm. Nä! Idiot. Jag hoppade till. Oh.
Nu ska vi köra en challenge. Vem får in flest ostbollar i munnen? 1, 2, 3. En. Ja, en igen. En. Två. Jo, jag dammsugit ut, fan. Nu ska jag Kyle hem. Jag glömde hur låg kameran och bussen går om typ en minut. Så jag är tvungen att springa och hämta. Här är Kyle. Ba, ba, dock. Tja, tja. Alltså det här har varit en jävla rolig dag. Alltså om ni uppskattar mina vloggar får ni jättegärna tycka och tumma upp. Så vet jag att ni uppskattar dem. För desto mer tummar upp, desto mer vet jag att ni uppskattar dem. Och tack så jättemycket till 37K. Nu är jag på väg hem, eller jag är typ hemma om typ 2 minuter. Alltså den här dagen har verkligen varit så jävla kul. Alltså varje gång jag är med Louise och Kylie till exempel. Alltså jag mår så jävla bra. Alltså det är så här, vi har inte känt varandra så länge, men vi har kommit varandra så jävla nära. Det spelar ingen roll vad man gör med dem. Det är inte så att man måste hitta på något, för det blir alltid kul ändå. Så där, nu ligger jag i sängen. Kollar inte lite på datan. Godnatt. Och ett fett snyggt avslut man kan göra. Kolla här. Hejdå. Mamma, nej, nej. Det betyder inte att man bara har mens hela tiden.